God morgon! Idag är det tisdag och jag tänkte se om vi... Och jag tänkte vlogga idag med. Och jag har tagit på mig trosor det här. Och vi har fixat håret. Det gjorde vi nu när jag vaknade. Så nu så ska jag ta fram kläder. Jag vet inte vad jag vill ha. Men de här byxorna kan man ta. Ingen aning om vad jag vill ha. Jag vill ha något snygg. Kanske. Jag vet inte vad jag vill ha. Alltså jag fattar det här problemet. Jag vet inte vad jag vill ha för något. Kanske den här. Den kan jag ta. Och så här blev klänna. Alltså jag tycker om de här byxorna. Jag tycker det är coolt med de här knapparna. Och sen den här tröjan är ju rosa så. Men nu så ska jag ju gå ner och äta frukost. Men innan jag gör det. Alltså. Fixa datorn. För vad sätter jag här? Men. Där kan ni stå. För att. Alltså den vloggen jag filmade igår. Alltså jag har jättebra internet. Men det är ändå jättedåligt här. För att jag vet inte varför det är jättedåligt. För att vi har samma internet hemma hos pappa. Och där funkar det hur bra som helst. Men här funkar det inte alls så bra. Så det är någonting, men vi vet inte vad. Nu så ska vi... fixa här lite snabbt. Bara fixa sista. För jag hann inte det igår. Så jag hann precis alltså sätta igång så den laddar upp. Thank you.
hem från jobbet och jag sitter här och håller på att redigera videon. Och jag märkte att nu när jag är på jobbet, alltså det blir bara musik. Men det är för att när vi, alltså eftersom vad ska man förklara, för att de på, alltså när jag är på jobbet får jag inte visa de som är där och deras röster får inte höras och ingenting sånt. Och det var liksom en regel som vi sa när, alltså när jag frågade om jag fick börja vlogga när jag är på jobbet. Men då var det regel att jag får det, men att det är ingen som får synas eller höras. Så, men. Och när jag filmar på jobbet, alltså det är ju svårt att bara, ja men nu får alla ni vara tysta för nu ska jag prata här eller någonting så här. Så det är därför det blir alltså mycket musik i de här vloggarna när jag är på jobbet. Eftersom de får inte höras. Det blir inte så bra då. Men alltså jag hoppas ändå att ni tycker det är kul att jag tar med er till jobbet, för att jag vet att det är jättemånga som har pratat om att ni vill verkligen se där jag jobbar. Ni vill se vad jag gör på dagarna och sånt. Och det får ni ju nu, bara att det blir inte lika mycket prat, men jag kan försöka att se om det kan bli lite mer prat i vloggarna när jag är på jobbet. Men jag kan inte lova något. Ja, men jag ska sätta mig och redigera detta nu. Och sen vet jag inte vad jag ska göra efter det. Jag funderar på kanske Loma. Vi får se vad som händer. Alltså nu så sitter jag och räknar gummiband. För att jag tänkte se om jag kunde Loma. Jag skulle göra någonting med Lom i Lomen, tänkte jag. Och försöka. Alltså jag har försökt jättemycket. Och det blir inte så bra som jag har tänkt mig, så jag ska försöka göra den här figuren en gång till. Jag kan avslöja att det kommer bli en katt, om det nu vill som jag vill. Det vet jag inte, men nu ska jag i alla fall gå ner och äta. Klicka lampan svänga, så går vi ner. Nu har jag ätit, så nu tänkte jag fortsätta med det här lommadet och räkna gummiband. För att alltså, jag vill verkligen att den här katten ska funka. Och jag har ju försökt med den så många gånger nu. Alltså, det är att få ihop den som är det svåra. Men jag tror jag kan få komma på ett sätt nu. Så jag hoppas verkligen att det funkar som jag vill. Så, men jag åt bara macka till kvällsmat. För det var bara macka idag. Och sen så, alltså, jag funderar på om jag ska, jag vet inte vad jag mer ska göra idag. Eller om jag ska avsluta här. Det kommer inte hända så jättemycket mer nu. Alltså klockan är, jag ska i badet, jag ska på pyjamas. Jag ska göra mig typ redo för sängen. Så det blir inte så mycket mer roligt. Så jag tänkte att jag avslutar här. För så kanske jag hinner redigera denna. Så kanske denna hinner komma upp idag. Alltså samma dag. Så vi hoppas på det. Men dagens musicaly kommer från, du vet, Sammy. Tack så jättemycket, du vet, Sammy, för musicalyn. Den var jättebra. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!